Anders Nyberg, som tillsammans med Kai Pollack skrev manus till filmen Så som i himmelen, ville hitta ett nytt sätt att visa hur körsång kunde förena människor. Tillsammans med sångaren Peter Elmberg från Mundekulla i Småland startade han kursen Sång och gång. En 4 dagar lång turné ska kören vandra mellan konsertplatser i Karlskrona, Ronneby och Karlshamn.